Men du föredrar väl bara landslagsfotboll? Ja, det får jag. Alltså, med all respekt till allsvenskan. Mm. Och så tittar jag lite grann på Premier League då, för jag har kompisar som gillar Liverpool och sånt. Och sen när man tittar lite på allsvenskan, det är som att titta in liksom, när det var... Jag vet inte, det är ju så dålig nivå. Ja, det är ju det. Och sen kan man säga. Ja, men så förstår jag också så här, som i USA när folk gillar så här college basketball eller vad det nu är liksom, high school football, att det är någonting annat och det är, de är inte lika förstörda eller vad det nu är. Nu tror jag många allsvenska spelare är grundförstörda också. Men det är ju, jag vet inte, jag har svårt att engagera mig i allsvenskan. Det viktigaste för mig är att det går dåligt för Djurgården. Ja. Och det är för att de... Då har vi något gemensamt. Ja, men jag förstår att man kan, då kan man tro att jag gillar AIK något. Jag bryr mig inte, men de flesta asen jag har träffat i mitt liv har varit Djurgårdare. Och det har liksom satt sig. Mm. Att, ja. Men nu, du är inte från stan från början. Nej. Har det här smygit sig på det här Djurgårdshatet? Ja, verkligen. Det är ju rätt spännande. Ja, men det är en snöbollseffekt av... det var olyckligt för att jag har i somliga sammanhang uttryckt den här åsikten då. Slarvigt och lite svepande och sådär. Och då, sånt kan ju ändå nå Djurgårdare. Mm. För att, ja, men så, att, och så minns man det sen. Den där jäveln. Ja, det fattar jag. Men sen när Djurgården vann SM-guld senast så råkade jag befinna mig på Sturehof och käka middag. Och då kom det in kanske 180 Djurgårdare som skulle fira. Och då, alla de visste att jag avskydde Djurgården. Men då var de som tur var på väldigt bra humör. Nej. Så det var ingen dålig stämning. Men det var också en ganska ryckig middag. Efter många som ville fram och liksom rub it in på något sätt. Det var, de vände det inte då? Nej. Det är snart är det dags igen. Ja. Nej. Vet om du har koll på tabellen. Jag håller heja på Häcken. Ja. Mm. Det är rörigt att berätta för as att de är as. För då blir asen arga. Mm. Det är ju synd att det är just den... Alltså jag håller ju såklart med dig. Ja. Men om man berättar för ett as att det är ett as så blir det lite mindre asigt. Nej, de kan ju frossa i asandet. Mm. Asatron. Mm. De tillber den, jag inte vet jag. Nej, men så, för mig är det liksom... Jag tycker att framförallt nu på senare år tycker jag Premier League är skitkul. Med svenskan och sådär. Men sen är det landslaget. Och det har ju varit jävla smärtsamt. Mm. Backa tillbaka till det. Var kommer intresset, liksom, fotbollsintresset ifrån? Det är, alltså, vad gäller landslaget, svårt ju. För jag växte ju upp på 80-talet. Och då var liksom Lars Laban Arnesson. Inga mästerskap. Och sen Halmstråt VM-90 som gick åt helvete. Och så tänkte man... Ah. Och sen så kom från ingenstans då 94. 92 också EM, förvisso. Och då fick man en känsla, fan vad det här var kul. Och då fick man någon slags mentalt muskelminne av framgång som man sen... Det är som de säger, de första fixen heroin, att man bara jagar den sen dess. Så jag vill mentalt bara tillbaka. Det är, jag vill inte ens prata om VM94, men säg EM92 då, om det är mindre sönderromantiserat. Så vill jag liksom tillbaka till det där. Och så har det varit idel liksom... men även tycker jag... Det här när vi var i liksom kvartsfinal och hade gått... Visst, jag tror vi såg Schweiz, va? 18, precis. Ja, när Emil Forsberg sköt genom back. Och efteråt var så här, kaxig, att vilken kanonmatch vi gör. Det var... Vet, inte ens då var vi så bra. Jag vet inte. Nej. Det har varit, jag tycker det är ett stort önsketänkande. Mm. Och jag släpper inte riktigt. Men spelade du fotboll när du växte upp? Ja, alltså jag spelade, jag var 14-15 kanske. Ja. I Sörhöje, vars A-lag spelade i Division 7. Så att det var ju väldigt basic. Det är ett lag för våran... Vi följer lokalfotbollen. Vi håller ju, alltså de lagen som lite grann jobbar på, har vi en tabell. Okay. Och ringer upp dem emellanåt. Ja. Då är det typ Division 6 och neråt. Ja. Väldigt härliga historier. Finns Sörhöje kvar dock? Ja, det är... Vi borde kolla upp det. Ja, det är inte skrivet i sten att det finns kvar. Faktiskt. Vet de om att du har spelat där? Nej, det är ingen folklore. Det finns inga plaketter. Ingenting. Men det kanske vi kan styra upp. Ja. Med fotbollsmorgon. Ja, verkligen. Och sen har de ju sån här avslutningar varje år om du råkar ner och var konferenserad och sånt där. Kanske. Vi har spelat faktiskt samma lag, har jag fattat sen, som en kille som sen spelade i Giffarna länge. Mattias Torssell heter han. Som var känd för att han, trots att han spelade pojkfotboll, hade lyckats få extra långa ärmar på tröjan. Så han hade liksom ärmar som gick över händerna. Han sprang som en... Du vet, Jesper Blomqvist gjorde det också. Ja, exakt. Exakt. Och han snodde väl det av honom kanske. Förmodligen. Tja, fast eller var han tidigare? Jag vet faktiskt inte. Det är Jesper som är 20. Snodde de frös väl bara? Ja, verkligen. Det var Sundsvall. Och det är okej att springa runt så i en allsvenska. Men när Blomqvist gjorde det i Manchester United, det var ju... Och ännu roligare han gjorde i... Och han var ju det svarta fåret i den elvan också. Det var ju världsspelare och Jesper Blomqvist. Och så sprang han runt med lite... Var det den hade dreads också? Eller det var... Det var Djurgården. Det var Djurgården. Han kom hem. Ananasen på skallen. Ja. Den där som du har. Men han såg ut som någonting. Han såg ut som något man hade liksom... Blomqvist. Han såg ut som något man hade fixat på semestern och sen ångrar när man kommer till Arlanda. Men han kände att nu får jag fan köra på det här. Men det är så rörande att hans semester är en utlandskarriär. Alltså, han har fått med någonting annat hem än sån där semesterfrisyr. Hoppas han fick hem lite pengar. Jag tror att han drog in ganska
kraftigt med cash, väl. Men tror att han... Han har gått på någon mina också. Henrik Stensson-mina, när pengarna försvann. Men nu driver han en pizzeria framgångsrikt. Svennis mina snarare. Någon har ringt upp och bara, Jesper, jag har ett bra erbjudande. Vi kör! Hur mycket ska du ha? 200 mina? Inga konstigheter. Handlar det är otroligt. Svennis är med i Alla mot alla i den här säsongen. Det är otroligt faktiskt. Vi har spelat in lite program med honom. Han kan... Jag tror inte jag har gått ut med det, men skitsamma. Men det är liksom, vi har spelat, vi är mitt i grupp 1 nu och i grupp 2 så håller vi på nu. Och då är han, ingår han där. Och det var, första gången man såg honom i min bud, det kändes helt mytiskt att han sitter. Det känns som att man har fångat Svennis. Vem spelar han med? Han tävlar med Lina Thomsgård, som är medieprofil i Stockholm. Och som kan lite mer än han. Och som därmed hjälper upp ur. Ja, men det är underbart av honom. Är han den sämsta som har... Nej. Vi har haft så mycket dåliga. Alltså. Right. Och jag säger inte att jag skulle varit så bra heller. Men det finns mycket riktiga... Vi hade Olof Lund här igår. Han är ju... Jag tittade lite grann på det. Jag njöt av hans bokmässeröst. Han hade lite... Man vet att Olof kan ju verkligen köra ibland. Jag tror att han har kört bokmässan och att han kör... Jag ska faktiskt intervjua honom om den här boken på hans release imorgon, tror jag det. Det är kul. Men ändan är lite då. Blir det mer sportfrågor när Svennis är med? Eller? Nej. Och det är inte säkert han kan dem heller. Nej, jag tror inte det. Så att... Detta sagt med respekt. Mm. Men... Nej, men jag vet fan. Ta ut tre ur Englands VM-trupp 06. Ring Torgrip. Hans memoarer är otroliga, tycker jag. Och då beskrivs det ju när han var ihop med Nancy. Och sen så hade han haft flingen med Ulrika Jonsson, heter hon. Mm, och då så är ju Nancy fortfarande i Rom. Och Svennis är i London. Och han är med Torgrip i sitt hus, var han nu bor. Och så tittar han ut och då är det en vägg. Den här klassiska paparazzi-väggen av 300 fotografer. Och det här är liksom morgonen när det här har briserat. Mm. Så då vänder han sig Tord Grip och så säger han så här: tror du Nancy kommer att få reda på det här? Han hoppades ändå att det kanske fanns en liten chans att det inte skulle sippra hela vägen ner till Rom. Han är otrolig. Som ett dubbelbottnade i världen, att han hade delt det här värmländska sävliga och delt att han är som en världsman. Det är otroligt att han fick båda på det sättet. Nej, men jag känner också, alltså, folk älskar liksom att skita på hans sexepil, att hur kan han ha haft så mycket kvinnor, han som ser så tönt ut och sådär. Men om man har stått framför alla de här italienska hingstarna till spelare, superalfahaner, och så har man ändå liksom kommanderat dem och bara, så nu gör ni så här, då har man ändå någonting. Och det har han verkligen. Och nu är han ju lite farbrorig liksom i sin energi, men det finns fortfarande någonting där, alltså. Ett djur. Men du, vad kul ändå att du satt och lyssnade igår, för att vi har ett VM framför oss i Qatar. Jag med all önskvärd, eller med all tydlighet, vet ju att du kollar på VM för att det small till VM 2014 i min inkorg. Oj. För du hade twittrat någonting om min dator. Oj. I VM i Brasilien. Ja. Det här. Okej. Stavar du inte med E? Nej, det gör du inte. Nej, det gör du inte. Okej, okay, bra. Då hade jag det. Ja, vad fan ska jag säga? Det var väl det där, okej. Ja, men det är ju såhär. Du är lättad här att det inte var värre. Ja, verkligen. Jag är helt svettig. Jag har bråkat med mig. Hela min medie kan här. All min tyckande om fotboll på Twitter och sociala medier. Jag bottnar. Jag kan ju inte alls lika mycket som alla andra gillar att kunna. Men jag väldigt mycket känslor har jag. Det kan handla om loggor. Ja, exakt. Det kan handla om... Nej, men jag tyckte det var okej. Okay, därför att då kommer den som är producent. Vi måste ändra på det. Då säger så fan heller. Nu ska vi köra här hela mästerskapet, så kan man få sitta där och störa sig varje gång den här datorn åker. Ja, respekt för det. Det är bra. Så då satt den kvar. Follow through, det är bra. Men då tänker vi så här, det här var ju Brasilien, ett mästerskap som alla, liksom, fotbollen kom hem, det är liksom alla härliga känslor var runt omkring det. Och det märkte man verkligen. Och Sverige var inte med där heller, men folk satt verkligen och kollade. Men det är mitt starkaste, jag tror mina två starkaste fotbollsminnen är, det ena är Sverige-Tyskland, vändningen i Berlin. För att då fick man den där känslan för landslaget som man börjar få nu, när de gjorde 4-0, och så tänker man, okej, men gör 9-0 nu då. Piss, för du vet, man får det här, vad är det för jävla vidrig känsla? Men man får det, nu kan du lika gärna krossa dem. Vad fan, man skulle kunna göra ett EKG på sin egen, vad är det som pågår där inne? Det är inte bra liksom. Och så börjar de vända det, så är det liksom, det är helt otroligt. Och det andra är ju Brasilien-Tyskland 7-1. Det var också, det var någonting som bara, jag har någon tes om det som jag bara kokade ihop själv, att det var första mästerskapet jag riktigt såg tv-producenterna frossa i gråtande fans. Att det liksom så här, tidigare har varit intressant med jublande spelare eller jublande fans, men där, i och med att det var i Brasilien, de här barnen som stod och grät med sina hattar och grejer liksom. Och sen, för jag såg SM-finalen i hockey nu när Luleå förlorade,
Och det enda producenten fokuserade på var liksom Luleåbor de satt och var helt hålögda liksom. Och det gillar man ju. Ja, det är ju starkt liksom. Och man kan förstå den där jävla känslan så jävla mycket. Framför, mitt jävla landslagsintresse. Ja, just det, nu är det match. Och så är man bettepeppad och sen så glömmer man det i de månader. Men är man Luleå-fan, då lever man väl hockey liksom. Så då är det ju starkt så det liknar ingenting. Men de två matcherna är verkligen det VM-et och den krossen som Tyskland gjorde. Ja, men långdistanslöpare, alltså, till och med 400-meterslöpare. Om alla de skulle samlas på någon sån här konvent inför ett OS och så är 100-meterslöparna på ett hörn som får all liksom sexighetspoäng och alltihopa. Det är ju ingenting. Alltså, du hinner ju inte ens bli trött. Det är bara explosion. Mm. De andra löparna måste ju hata 100-meterslöparna. Mm. Ja, så verkligen. Intensivt. Där står de springer. Snygga, får all kräm. Ja, de det är liksom, ja, det är så perfekt tv-sport. Det är liksom så explosivt och så bara de hinner inte bli trötta ens. Nej. Det är sån jävla skillnad. Man tror att löpning är löpning. Men det ena är liksom en kamp mot liksom... Vill du höra något sjukt? Apropå löpning innan vi går vidare. Världsrekordet i maraton sattes ju i helgen. Ja, 2.01 något, ja. 14. Ja. 2.52 per kilometer. Ja. Det är ju så sjukt det finns. Ja, men jag vet, men för mig, jag kan aldrig, jag vet att du springer också. Du lägger ut lite för mycket på Insta. Jag förstår endorfinerna, jag vet påslag. Felt cute. Might delete later. Men jag lär mig aldrig de här kilometersiffrorna, så jag antar att det är skitbra. Det är det som är, och jag tycker det är någonting, alltså, det här är så gammal åsikt, men jag har ju kämpat med Haaland i mitt huvud. Och det är för jobbigt att ha svårt för Haaland nu när han är så jävla bra. Så då har jag försökt liksom i mitt eget huvud hitta en väg till att förlåta Haaland. Mm. För då blir det roligare. Då kan jag säga, fan, då kan jag kolla en City-match och inte må skit hela tiden när man gör mål hela tiden. Och från början avskydde jag honom. Det här är en inblick i hur ytlig min fotbollskonsumtion är. När Sverige hade dubbelmötet mot Norge i somras var det väl i Nations League. Och han var så jävla bra. Och så blev det straff. Och så går han fram och pratar med Robin Olsen. Och så tänker jag, nu psykar han honom. Då var ju mitt peak, Haaland-hat. Och sen efteråt så frågar de då Robin Olsen, vad sa han till dig? Var han fram och psykar eller? Nej, han var skittrevlig. Han bara ville fråga om jag tyckte det var straff. Och jag har aldrig haft något problem med honom. Och då kände jag, bra, det där är mitt halmstrå. Han är nog inte så dum. Och så såg jag något klipp från förra veckan. Det såg ni säkert också när massa City-spelare kastar västar på materialen och vad heter han? Grealish, den är omöjlig att gilla Grealish. Kastar en värld, du vet, hela huvudet på den här materialen. Haaland kommer fram lite artigt. Vet inte om att han är filmad heller. Nej. Då känner jag, okej, bra. Och fan vad skönt. Notera också, färdigvikt. Han har vikt ihop den själv. Och ge fram den. Kemad och klar. Verkligen. Men det sjuka, just den grejen gjorde att jag flippade runt honom också. Ja. För jag tyckte sjukt, han provocerade mig. Ja. Och det är ju, jag tror att det också, han ser inte, alltså han är, så där spelar man inte fotboll som han håller på. Alltså det ser inte fint ut. Nej, men jag kommer tänka på det. Det är bara, jag är gammal Oasis-fan och så tänker jag, okej, bröderna Gallagher älskar ju City, de måste ju älska Haaland nu, så var jag nyfiken, de måste ha sagt något kul, de är så slagkraftiga intervjuer och sådär. Så då googlade jag på det och så hittade jag ingenting, men jag såg en intervju från september förra året med Noel Gallagher från City-tv då, där han frågade, vad tycker du, ska vi värva Harry Kane nu? Nej, jag tycker inte det, för det var tydligen på gång då. Men så då får vi 2-3 år med honom max och det känns konstigt, bara, vi tar Haaland bara, det blir skit, då har vi 10 bra år. Jag tänker, vilken lyx apropå Malmö och pengar och sånt där. Bara så här, vi tar Haaland. Det är inte alla liksom klubblag som kan sitta och bara, så, vad ska vi ta? Vi tar Haaland då, det blir bra. Alla vill ha honom, då tar vi honom. Och så blir det så. Mm-hmm. Det är liksom, om man jämför med när jag började lyssna på Oasis då på 90-talet, när City var liksom laughingstock bara. Är det nyttigt, apropå om det är nyttigt eller inte för fans? De är så bortskämda nu så det är inte klokt. Ja, men det finns ett otroligt klipp när Liam Gallagher lägger sången på Champagne Supernova senvåren 95. Mm. Och så liksom råkar de filma just då, och det var ju deras stora genombrott då, What's the Story, Morning Glory-skivan. Och så bara så okej, okay, Liam, nu kör vi. Nu får du lägga på sången här. Han bara, United torska ligan. För det var då Blackburn vann, tror jag. Och då har han precis fått reda på det. Och det är mycket härligare för honom än att det går bra för City, att det går dåligt för United. Så den grejen kan jag verkligen förstå. Plus att det gick ju gå mellan klubbarna ganska. Men när Schmeichel går till City, det hade ju liksom inte gått om de var lika bra. Alltså då var det liksom, han tyckte ändå, om jag kommer hem till stan, jag kan gå dit och spela i City. Men det var ju hårda matcher så. Det är ju... Schmeichel känns ju moraliskt flexibel. Ja, numera. Han var ju inte det från början. Nej. Extremt moraliskt. Men det känns som Neymar, Messi och nu är vi Ronaldo lite borta, men liksom, det känns lite som Djokovic, Nadal och Federer och så kommer liksom de här nya, liksom, nya spanjorerna. Alcaraz. Helt magiskt. Ja, men så Haaland är han på något sätt. Jag älskar den där typen av, och när de här liksom Djokovic då liksom, gamlingarna fortfarande klamrar sig fast. One last stand. Det är så jag ser mig själv i tv-branschen. En säsong till. Sen får de bära ut mig.